träffade faktiskt varandra på högskolan här, vilket jag är mycket glad över. Nu på fritiden spelar vi fotboll i samma fotbollslag, så att vi gör väldigt mycket ihop. Typ, så att, oskiljaktiga. Ja, precis. Bägge två pendlar från Göteborg och pluggar i Borås. Jag vet inte riktigt. Jag hade inte tänkt så mycket på framtida yrke så mycket, utan jag satt hemma och så kollade jag igenom studiekatalogen. Vad finns det för utbildningar och så som man kan söka in till, och så fastnade jag för lärare och tänkte att jo, det vore ju riktigt kul att få lära ut, och så blev det, så fick jag ett dilemma, vilken ålder ska man välja att bli lärare? Tänkte jag tillbaka på min egen tid, och så tänkte jag att mellanstadiet är ju bland det roligaste. Då får man är en lärare som får många ämnen. Jag tror att det är ett meningsfullt yrke. Ett yrke där jag får dels för att möta människor varje dag. Det kommer aldrig vara en dag som är den andra lik. Jag får hela tiden utmana mig själv och pröva nya vägar. Och jag tror att det är svårt att få det tråkigt och svårt att få det långtråkigt liksom att vara lärare. Jag tror att det finns alltid något rofyllt att se människors lyckande och lärande. Det är fantastiskt roligt att jobba med människor, unga människor. Man kan vara med och påverka deras liv. Och det känns extremt givande det vi gör. Ja, verkligen. Det känns verkligen förankrat när man kommer ut i skolorna, så finns det. Vi har även praktik då som vi varvar med. Och när man kommer ut, det vi gör på högskolan känns som att det finns en relevans i att de tycker att det är intressant och meningsfullt. Mm. Och det finns liksom tyngd bakom det. Det finns en anledning. Och jag har vänner som pluggar på andra ställen runt om i Sverige. Och det känns som att vi ofta erhåller en väldigt hög utbildningsnivå, vilket jag tycker är bra. Ofta känns det som att det vi gör är väldigt meningsfullt och att det finns ett sammanhang i det hela. Och det kommer nog styrka mig framförallt sen när jag är klar. Föreställningen om Borås. Ja, som göteborgare ser jag väl egentligen föreställningen att det regnar mycket i Borås. Liksom. Det regnar inte mer här än vad det gör i Göteborg. Ja. Ska jag väl sticka under det? Motvilligt erkänna. Men jag tycker att jag är positivt överraskad av Borås. Borås är en mysig stad, en härlig stad, en mytlig stad. Liksom. Och ja, jag är i alla fall positivt överraskad av staden Borås. Liksom. Den har mycket att erbjuda. Liksom. Det är väldigt kul att plugga. Liksom. Det är, man lär sig väldigt mycket. Och ibland man kommer sakna när man kommer in i den här rutinen att bara vara. Liksom. Det är väldigt kul att erhålla ny kunskap. Att få alla de här tipsen och få testa. Liksom. Och när det kommer ut sen, då är det liksom på allvar. Då kan du inte sätta dig i skolbänken igen och göra om och göra rätt på samma sätt. Det är klart att det måste finnas utrymme för det också. Men ja, nej, det kommer bli både tråkigt och väldigt kul och spännande. Det är det man sett fram emot här i snart 4 år, eller 3 år är det nu. Men precis.